3105, funktionen y-lika med f av x, definierad i intervallet, bara i det här intervallet. Det är jätteviktigt att ni måste förstå den här. X är större eller lika med negativ 2, eller x är mindre eller lika med 4. Figuren visar funktionens graf. Okej, innan jag går igenom här, därför att vi ska gå igenom minimipunkter och maximipunkter ändå. Så innan vi går igenom här så går jag tillbaka i 3101 här. Det var frågan i första är vad är minimipunkt? Och det är det C har vi sagt. Maximipunkt, det är E har vi sagt. Okay. Varför kan vi inte kalla A maximipunkt? Det var den frågan förut. Och varför kan vi inte kalla E och F också här som minimipunkt. Det problemet här är att det ska vara punkter som är mindre. Om vi kallas A, som ska vara punkter som är mindre än den här, då kan vi kalla A som är maximipunkt. Men det gör den inte. Det finns punkter efter A som är högre än A, så kan vi inte kalla den. Det är därför att vi måste kalla C som är en E som är maximipunkt. Kom ihåg det, definitionen är jätteviktigt i det här fallet. Så ska vi titta här nu då. Om vi svarar på A här. Vilken eller vilka punkter är minimipunkter? Då pratar vi om det skulle finnas punkter som är mindre än den här punkten. Så till exempel den här punkten då. Så har vi väl många punkter som är mindre än den här punkten. Så den första är, vi har negativ 2 och 2. Om det här är 1, nej, negativ 2 är negativ 2, negativ 1 och negativ 2. Så negativ 2 är negativ 2. Och om vi tittar på den här punkten också, det finns också punkter som är större än den här. Jag tror jag har sagt fel här. Större ska det vara. Större ska det vara. Samma sak med den här punkten. Så har vi 2 och negativ 1. Ska vi titta på B. Vilken eller vilka punkter är maximipunkten? Så om vi tittar på den här. Är det högsta bland alla punkter bredvid. Så kan vi skriva den. Vi har 0 och 1. Och den här punkten också. Alla som är i den här punkten. Det finns ingen punkt efter. Inga punkter som fortsätter så. Det är inte det. Därför att vår x är den stannar i 4. Ja. Så. Den stannar i 4. Så det finns inget mer så. Mer än så. Högre än 4. X är 4. Högre än. Ja, vad blir det? 1 och 3. Så vi har 4 och 3.